What started in 1998 as just a funny thought developed into a dream that later came true. How does one tell a story of such a company that creates something completely new to its culture? We decided to leave it up to its customers, the cask owners, and the ambassadors of McMira. Ja, hur ska man berätta det? Ja, hur ska man förklara det på ett enkelt sätt? Hur lång tid är jag på mig? Jag köpte ju inte mitt första McMira-fat. Jag fick ju det i present av min man. Vi var ett gäng grabbar som alla är väldigt whiskyintresserade. Som fick nys om att det gick att äga sitt egna fat hos McMira. Vi var i Skottland ett gäng. Åkte runt och tittade på destillerier och tänkte att köpa ett fat där. Men det var inte så lätt, det fick vi inte. Vi är 30 tjejer som provar whisky tillsammans. Och så skulle vi köpa ett fat, fick vi för oss. Att det skulle vara McMira och ett svenskt fat. Sen var det lite svårare vad vi skulle fylla det med. En fick vara med om den här upplevelsen. En fick hämta fatet. En fick bära ner här och fylla det. Det var en häftig upplevelse. Killarna på lagret här på McMira, de tog kort när de fyllde mitt fat och sen så har de tagit bilder på sig själva när de står och håller upp mitt fat så här och gör liksom segertecken. Och där ser man plaketten med mitt namn på. Så det var jättekul att se. Ja, jag provsmakar mitt fat. Ett par gånger om året har jag möjlighet att göra det. Vi har stora förväntningar på det allihopa. Och jag tror att det kommer vara väldigt häftigt att få prova en så ung whisky. Det hör till själva processen. Och det är ju först då jag vet vad som händer med whiskyn. Och det händer ju jättemycket med whiskyn hela tiden. McMira-personalen tar ett litet prov med en pipett ur tunnan. De öppnar lilla hålet där och så får man ett litet provrör. Första gången så var det ju bara en genomskinlig otäck sprit som luktade illa och smakade ännu värre. Sen så mognar det ju mer och mer. Sen får ju spritsmaken försvinner. Det blir bättre och bättre. Fem år har jag tänkt att lagra det. Enligt en av killarna här på McMira så säger han att du ska ha ditt fat i 5 år. Sen blir du nöjd. Han vet vad jag vill ha. Så det är lite speciellt att få en flaska med etiketten med sitt eget namn på. Det heter Skrotnisse och hans vänner. Jag är ju skrothandlare egentligen, så jag är ju inte whiskyexpert. Mitt fat heter Majtuts Malt och det är för att mitt smeknamn är Majtut. Ja, jag dammar av dem ibland och sen öppnar jag någon när vi är väldigt gott tillfälle och så är vi några som dricker ur den flaskan. Många är ju intresserade av vad smakar ut en sån här McMira som har legat på 30 liters fat. Och folk blir ju så glada och till och med ett par stycken har ju börjat gråta när de har fått en Majtuts Malt. Det bästa med att äga sitt egna fat, det är att man får följa en unik produkt som är din egen, att följa dens utveckling. Och sen får man bilder på sitt fat där det ligger med den lilla plaketten på där det står ens namn då. Det är att när fler på fatet tycker jag, så att man kan diskutera smaken och diskutera när ska vi ta åt och åka tillsammans på det här eventet. Vi har varit i Danmark och hämtat flaskor och... Jag är över förväntan nöjd med resultatet på whiskyn. Det är en ganska svensk smak. Det är mycket McMira-smak, våran whisky. Tänk säga det, nästan som att ha barn, att man följer dem i utvecklingen. Jag är jättenöjd. Det blir en upplevelse från början till slut, kan jag säga. With this, we hope that you feel like you know a little bit more about the McMira experience. We're happy that you took the time to get to know us and some of our ambassadors.